Liverpool mot Real Madrid, Bayern München mot Benfica, Barcelona mot Atletico Madrid och Paris Saint-Germain mot Manchester City. Det är de fyra matcherna som vi har att se fram emot i det här kvartsfinalspelet i Champions League. Sundberg, rätt så spännande möten här. Vilket, har vi något skrällläge någonstans? Skrällläget är, ja du, det känns ju som att Bayern München och Real Madrid är stora favoriter i sina matcher. Barcelona, Atletico Madrid, med tanke på att det är två spanska lag, jag tror inte Barcelona är helt nöjda med den lottningen, även om de såklart får räknas som favorit i där också då. Sen så är det väldigt ganska öppet mellan PSG och Manchester City, men jag håller ändå PSG som favorit i den matchen mot ett City svaga när inte kompani kan spela då. Simon Melker Michel skriver Benfica kör över City 3-0. Nej, det finns inte. Benfica kör över City. Ja, det var en sån en blåsning som jag var på där. Tillräckligt snabb. Benfica möter ju som sagt Bayern München. Försöker sätta mig på pottkanten här igen. Ja, exakt. Men det är mig lyckas de på. Ja. Ännu fler bilder som kommer in. Jens Thors, PSG är redan vidare efter lottningen. Men att det var en superlottning och skickade en tumme upp också. Tvättkorgen där som åkte upp på förtorkning kan vi notera också på den här bilden. Uh-huh. Det är givetvis den matchen som är mest intressant ur svensk synvinkel. Ska vi ta matcherna Sundberg en och en så att säga? Ja, vi gör. Och prata lite kring dem. Vi börjar med Wolfsburg mot Real Madrid. Där som sagt Real Madrid får räknas som storfavorit. Wolfsburg får man väl se som det svagaste lagen av alla de här åtta. De ligger väl på åttonde plats tror jag i Bundesliga och har haft ganska bekväm väg fram hit. Och jag tror att Real Madrid blir för stort och för svårt för dem. Bayern München mot Benfica. En intressant match ur svensk synpunkt med tanke på att Victor Nilsson Lindelöf spelar i Benfica och det är en häftig att få komma och möta Bayern München på den här nivån. Dock så tror jag att det skiljer lite för mycket mellan de här lagen och att Bayern München är för bra helt enkelt. Det är en mardrömslottning för Nilsson Lindelöf och Benfica. Kommer Nilsson Lindelöf få starta den här tror du? Med tanke på hur han har gjort det så är det klart att chansen finns. Nu vet jag inte hur länge de två Luisao och Lisandro Lopez är borta, men om en kommer tillbaka så tycker jag ändå de matcherna jag har sett så tycker jag att Nilsson Lindelöf har varit bättre än Gardell som han spelar mittback tillsammans med, så är det klart att det finns en stor chans att han startar de här matcherna. Vi vandrar vidare till det helspanska mötet mellan Barcelona och Atletico Madrid. Barcelona ses väl, får man väl ranka som det bästa av alla de här och formstarkaste lagen av alla de här åtta. De dundrar på i både liga och Champions League. Atletico Madrid, också topplag i Spanien och svårslaget. Jag tror de har släppt in minst mål av alla i Champions League. De har släppt in 3 mål bara tror jag någonting, så det är svårt att besegra Atletico Madrid, men ja, om jag ska gissa på en vinnare så blir det Barcelona ändå. Och så den sista matchen då, kanske har störst intresse, svenskmässigt, Paris Saint-Germain mot Manchester City, ett supermöte. Ja, ett supermöte, och om man hade sagt det innan lottningen då, så hade man väl sagt att det hade varit, kanske inte drömlottning, för det hade väl Wolfsburg varit då, men nästintill, jag tycker väl att Wolfsburg, Benfica och sen City tycker jag kommer där. Så att Zlatan och PSG ska vara riktigt nöjda med lottningen tycker jag, och häftigt att han får möta ett Premier League-lag, kanske ett lag som han kommer hamna i till slut också, det vet jag. Exakt, det snackas väldigt mycket om Zlatan Ibrahimovic till England efter den här säsongen, och det är väl ett utmärkt tillfälle att stärka sina aktier vad gäller intresse genom att göra det bra även mot Manchester City. Ett helt gäng frågor och tankar på hashtaggen Superlive. Vi uppskattar väldigt mycket att ni har varit med oss hela vägen och finns med fortfarande.